14.00 ungefär. 14, ja, 14.00. Men snyggt! Vad säger Empi Navi, Empi Navi, Empi Navi? Hörrni, ett, drick. Tog ni vattenflaska? Nej, den försvann, men det gör jag inte. Okej, okay. För jag fick inte den när ni nej, gick upp sen. Nej, vi... Skitsnyggt! Har du flera grupper? Ja, jag har matta 4, så nästa har jag Sensi Mia här som ska köra kata. Okay. Veteran kata. Och sen får vi se, sen ska jag tävla senare idag så vi får se hur länge jag håller på och coachar. Okej, okay. Bättre nu än vad det var i morse i alla fall, det kan jag säga. Ja. Nej, det var bara att jag var nervös, hur jag mår. Så nej, det är väl lite som att vara flygrädd. Man är nervös inför starten och sen när man har kommit upp så har det lugnat ner sig lite grann. Och sen ska man landa sen också. Så ja, på något sätt. Men det känns jättebra. Vi skulle starta 9.02 tror jag. Så vi är i tid. Och jag vet inte hur vi ligger till tidsmässigt nu då, men det blir väl alltid något litet där och någonstans och det tar lite tid. Men som tur har du goda medhjälpare som ja, i vilket team? Johan. Alla för en och en för alla. Mm. Okej, okay, tack så länge. Just idag då, när du har graderat upp dig? Ja, nu. Du såg nervös, alla var nervösa. Alla är nervösa. Vissa kan dölja det bättre än andra bara, men det är alltid nervöst. Man vet ju aldrig vad som ska hända, och det var tufft. De körde tufft med oss. Men alla godkändes? Alla godkändes, och vi har 4 nya senseis i organisationen nu. Det är jättekul. Och sen ser det här på femte dan, det är ju härligt också. Ja, det känns bra. Nu är det bara ladd om för tävlingen. Ja, tack. Let's go!
men veteran Committee 40 heavyweight, report to the warm-up area. Men veteran Committee 40 heavyweight, men veteran Committee 40 lightweight to the warm-up area. Thank you.
Mika, pidä. Älä lähde lähtöä. Aktiivinen puolustus vaan. Pidä kyllä pisteet. 2 sekkaa jäljellä. Mä kysyin, että se on hyvä. Se ei ole lupattu. Laa, toinen panssari. Han stod ner uppe i trappan.